du intresserad av att jobba inom vårdyrket, ett yrke där det är stor efterfrågan på arbetskraft, så vänd dig till oss. Du kan läsa till vårdbiträde under 2 terminer eller undersköterska i 3 terminer. Och som undersköterska läser du 3:e terminen en inriktning som äldres hälsa, LSS, psykiatri eller akutsjukvård. Lotta, vad läser man i utbildningen? Ja, vi läser om kroppens uppbyggnad och funktion, om sjukdomar som drabbar kroppen och omvårdnaden som man måste göra för att människor ska bli friska. Vi läser också om psykisk ohälsa och om omsorgen om personer med funktionsvariation. En kurs, hälsopedagogik, där läser man om olika åldrars hälsa. Och där läser man också om global hälsa. Det är en kurs som är intressant både för jobbet och för en själv. Och alla kurser genomsyras av en etisk diskussion. Utbildningen är väldigt flexibel, så du kan absolut kombinera dina studier med arbete. Du är i skolan ungefär en dag i veckan. Och i utbildningen ingår både teori och praktik. Praktikperioderna är 4 veckor varje termin. Du kan göra praktik inom särskilt boende såsom äldreomsorg, demens eller LSS. Man kan även göra praktik inom hemtjänsten. Beroende på vilken inriktning du väljer sista terminen så kommer din praktik att förläggas inom äldreomsorgen, LSS, psykiatri eller lasarettet. Har du med dig tidigare vårderfarenheter eller teoretiska kunskaper som motsvarar de kurser som vi har i utbildningen, då kan du söka validering och på så vis tillgodogöra dig det du redan har med dig. Om du vill ha ett jobb där du känner att du gör skillnad, då tycker vi att du verkligen ska söka till oss här på Kompetenscenter. Välkommen!